Sara växte upp i en medelstor svensk stad. Hennes föräldrar som är kristna uppfostrade henne enligt sina traditionella värderingar. Men när hon skulle gifta sig hade mannens familj ett ovillkorligt krav. Sara måste vara oskuld. Att en kvinna är oskuld när hon gifter sig är ytterst viktigt för miljarder människor runt om i världen. Och det leder till övergrepp och kränkningar av unga tjejer. Här i Sverige pågår en dold verksamhet på vårdcentraler och gynekologmottagningar där kvinnor och flickor borde kunna känna sig trygga. Och det här är en verksamhet som FN menar måste stoppas nu. Det här är historien om en av världens mest seglivade myter. Om en kroppsdel i kvinnans underliv som inte finns och vad det kan få för konsekvenser. Jag ska undersöka så här. Jag har gjort den här hundratals gånger. Nu rullar det här. En kvinna som blir undersökt i sitt underliv mot sin vilja, det är ett övergrepp, punkt slut. Jag har undersökt barn, vuxna, alla så här. We cannot use any other word to describe it. Rape is torture, and so is this kind of virginity testing. –22-åriga Arezzo är på väg till gynekologen. Där kommer hon att berätta att hon snart ska giftas bort. Men den blivande makens släkt kräver att Arezzo är oskuld vid bröllopet. Därför är Arezzo tvingad att genomföra en oskuldsundersökning hos en gynekolog som mot Arezzos vilja ska inspektera hennes underliv. Vad läkaren inte vet är att scenariot är påhittat. Att vi utrustat Arezzo med dold kamera och att hon är skådespelerska. Vi har nämligen fått ett tips om att det förekommer oskuldskontroller i Sverige. Vi ska strax återkomma till våra skådespelerskor. Det finns en myt om en kroppsdel på flickor och kvinnor. En kroppsdel som inte finns. Generationer har det talats om ett slags lock, en hinna i underlivet som kan gå sönder. Men modern vetenskap är tydlig. Mödomshinnan är bara en myt. Det finns ingen hinna. RFSU eller Riksförbundet för sexuell upplysning har under många år drivit kampanjer för att bli av med myten om mödomshinnan. Om man tänker sig att det här är slidmynningen så har vi mellangården här, anus här nere, urinrörsmynningen och klitoris här uppe och blygdläpparna. Här har vi en slidingång och den är öppen. Det finns inget som täcker ingången till slidan. Det är en ingång. Ingen hinna? Ingen hinna, nej. Hej, välkommen. Åsa heter jag är barnmorska. Vid ingången till slidan finns flera slemhinneveck. Men det finns alltså ingen täckande hinna som stänger slidan. Ingen mödomshinna. Då kommer jag använda mina instrument och så ska vi undersöka inne i slidan. Och instrumenten är lite kalla och så är det lite klibbigt. Åsa Enevik berättar att hon ofta träffar kvinnor som är oroliga för att deras mödomshinna skadats. Ja, men det finns ju en massa föreställningar om ridning, så det är till exempel, det är vanligt att man tänker att om jag är en hästtjej så kommer min mödomshinna att skadas. Det kommer se ut som att jag har haft sex med någon för att jag rider till exempel. Eller för att jag cyklar. Spinningtjejer som kommer och är det sådär. Alltså tjejer som går på spinningpass på gymmet till exempel. Samma fråga där. Syns det? Ser det ut som att jag har haft sex med någon? Och så skapar det en oro. Hur vanlig är föreställningen? Den är väldigt vanlig skulle jag säga. Av hänsyn till Saras säkerhet har vi valt att inte använda hennes riktiga namn. Vi har låtit en skådespelare läsa upp intervjun, men det är Saras ord exakt återgivna.
När Sara var 13 hade hennes djupt troende kristna släkt redan tvingat henne att bli förlovad med sin kusin. Sara berättar att hon ständigt övervakades av sin familj eftersom de till varje pris ville bevara hennes oskuld. Misstänksamheten ledde till våld och Sara berättar hur hon ständigt utsätts för systematisk misshandel av sina föräldrar. En dag bestäms att Sara och hennes mamma ska åka och besöka en kvinnlig bekant till släkten. Den 15-åriga Sara vet inte vad som ska hända. Hon tror att hon ska prata med kvinnan. Istället blir Sara ombedd att lägga sig på en säng. Jag blev ju rädd. Vad ska du göra? Men var inte rädd, det är bara någonting jag ska kolla på. Tänk inte på någonting, bara andas. Ta av dig dina kläder. Alltså, jag kollade bara på mamma och jag bara grät. Jag sa, varför ska jag ta av mig mina kläder? Jag skäms ju faktiskt, jag vill inte visa min kropp. Sen började hon med sina armar och röra kroppen så här. Och jag sa till henne, sluta nu. Sara tvingas nu genomgå en oskuldsundersökning. Hon började öppna. Eller hon lägger sina händer under livet. Jag vet inte om hon försöker stoppa in någonting eller vad det är. Det enda jag vet är att man får jätteont. Gjorde det ont? Ja, det gjorde det. Hur kändes det att ligga där? Jag skäms över det fortfarande. Varför då? För att ingen kan ju se sanningen. Eller jag själv tror, alltså det är min tro, jag vet inte vad andra tycker och så, men det finns ingenting som kan bevisa att en annan människa bara kan kolla på min kropp ifall jag är oskuld eller inte. Det känns jätteäckligt. Det är det äckligaste man kan gå igenom. På vilket sätt då? Känslan. Jag kunde inte kolla på kroppen. Jag duschade 5-6 gånger om dagen. För jag kände mig så äckligt. Jag kände liksom att de här händerna har smutsat mig mer. Men hur var det då med tipset att det skulle förekomma oskuldskontroller i Sverige? Tipset gäller en vårdcentral i Malmö. Vi får uppgifter om att oskuldskontrollerna sker i hemlighet. Enda sättet att dokumentera det med dold kamera. Vi vill skapa ett så realistiskt scenario som möjligt. Vi anlitar 3 skådespelerskor, en ung tjej som får vara patienten, en kvinna som ska spela tjejens faster och en tolk. I vår påhittade historia ska flickan giftas bort och den blivande makens släkt kräver att hon är oskuld. I vårt scenario är det fasten som bokar en tid åt sin brorsdotter. Det är alltså inte flickans egen önskan att bli kontrollerad. Det är fasten och släkten som vill veta om hon är oskuld. Uppdraget är att kontrollera om det utförs oskuldskontroller på vårdcentralen och om det går att få ett dokument som visar att flickan är oskuld, ett så kallat oskuldsintyg. En kvinnlig läkare tar emot. Tolken berättar om anledningen till besöket. Den mannen som ville gifta sig ville veta, för att de har bott här i Sverige 3 år, så de ville veta om oskuld. Vi uppger felaktigt att flickan är under 18 år. Det innebär att läkaren har en anmälningsplikt till socialtjänsten och eventuellt polis om läkaren kan misstänka att flickan far illa. Familjen. De vill att alla andra ska inte prata så mycket, för att ni har bott i Sverige i 3 år och ni har ju, det är det därför hon har kommit hit och så är det chansade för. Hon är snart blir 18. Men istället för att anmäla till socialtjänsten och informera flickan om hennes rättigheter så bestämmer sig läkaren för att göra en oskuldskontroll.
undersöka henne. Hon hade bara 48 till en minut kvar. När går vi kommer till att undersöka henne. Tack så mycket. Läkaren berättar att hon ska genomföra undersökningen om en stund och att sällskapet ska vänta utanför under tiden. Ska jag stänga dörren? Vi har instruerat flickan att visa att hon inte vill delta i undersökningen, att hon ska vara tyst och vid förfrågan protestera mot undersökningen. Men läkaren bryr sig inte ens om att tilltala henne. Under det 40 minuter långa besöket talar läkaren bara med den påhittade fasten och tolken. Frågan om flickan överhuvudtaget vill genomföra en oskuldskontroll och ha ett oskuldsintyg tycks helt ointressant för läkaren. Det är fastens och släktens vilja som gäller. Efter ett tips om att det utförs oskuldsundersökningar på unga tjejer på en vårdcentral i Malmö har vi utrustat 3 skådespelerskor med dold kamera. Tack så mycket. Det bestäms att de ska boka en ny tid åt flickan. Men läkaren vill först kontrollera saken med sin chef om det är okej att skriva ett oskuldsintyg och göra en oskuldskontroll. Multiclinic är en privatägd skattefinansierad vårdcentral som ligger i Malmö. Multiclinic har enligt hemsidan avtal med landstinget Region Skåne. Vårdcentralen har omkring 6 300 personer knutna till sig. Läkaren talar med sin chef i några minuter och kommer sedan ut med beskedet. Det ska bokas en ny tid. Då ska oskuldskontrollen utföras och intyget skrivas. Boka en ny tid till henne. Titta på onsdag. Hon ska betala för besöket. Också extra betala för intyg. För att skriva intyg. Jag ska bara berätta. Läkaren vill inte vid det här besöket säga hur mycket extra ett oskuldsintyg kostar. Hej då. Hej då för dag. Vi ska strax återkomma till vårdcentralen i Malmö. Sara berättar om hur hon ständigt misshandlades och övervakades av sin släkt för att hennes oskuld till varje pris skulle bevaras. Sara ger flera exempel på situationer som ledde till anklagelser om att hon haft sex, som när hon blev magsjuk och mådde illa. Illamående kan vara ett tecken på graviditet. Så säger hon till pappa, döda henne. Hon är en riktig hora. Hon har ju... Det är din mamma som säger så här? Hon har ju haft sex med någon och hon är inte oskuld längre. Ändå jag fattade inte vad det betydde. Det enda jag sa är att jag har inte gjort någonting. Jag sa till honom, alltså jag kollade på hans ögon och tappade andan. Han sa ju, säg dina sista ord. Alltså, vad har du att säga? Det är dina sista ord. Och jag sa, gör inte det här mot mig. För jag har inte gjort någonting. Sara berättar att hon är kristen och från Irak. Att det är vanligt att personer där hon kommer ifrån tror på myten om mödomshinnan. Det är inte bara många. Det är nästan 100% där kulturen vi kommer ifrån. De tror ju på det. En liten by där man inte träffar mer än kvinnor. När någon rör kroppen, oj, hon har tappat oskulden. Varifrån kommer då myten om mödomshinnan, kroppsdelen som inte finns? Varifrån kommer tanken om att kvinnor och flickor ska kontrolleras för sin oskuld?
gratia plena. Den kanske mest kända personen som enligt legenden utsatts för en oskuldskontroll av mödomshinnan var jungfru Maria. Vi åker till Lund och träffar katolska diakonen Björn Håkonsson. Han berättar om jungfru Maria, att det är viktigt att hon var just jungfru, oskuld. Hon var som en nunna. Hon var jungfrulig. Det är otroligt viktigt med hänsyn till att hon är en bild av kyrkan. Kyrkan är jungfrulig. Den kristna själen är jungfrulig. Det skulle sett konstigt ut om hon hade fått barn eller om hon hade alltså, inte varit jungfru. Bilden är klar och tydlig. Jesus kom alltså enligt Bibeln till genom en jungfrufödsel och Maria var oskuld när Jesus föddes. Det är helt avgörande för kristendomen att jungfru Maria var just jungfru. Det är bland annat det som gör Jesus gudomlig, annars var Jesus barn till Josef, en vanlig människa. Det är en känslosak. Om folk säger dumma saker blir man sorgsen eller arg också. Alltså det vill säga, eller om man skulle säga hon är inte jungfru, att det skulle tas som en kränkning, naturligtvis. Kvinnor har behövt bevisa sin oskuld genom historien, ofta genom en fläck blod på lakanet på bröllopsnatten. I den medeltida skriften The Trotula finns en mängd tips på vad en kvinna kan göra för att framkalla detta blod. Boken beskriver hur en kvinna kan tvätta underlivet med en blandning av äggvita och starka örter och hon kan föra upp blodiglar i underlivet. På 1800-talet straffades svenska kvinnor och flickor som påstods ha haft sex före äktenskapet. Kvinnan eller flickan kunde dömas till böter eller tvingas bära en sån här horluva. Men än i våra dagar finns mödomshinnan beskriven. Svenska Akademins ordbok senaste upplaga är tryckt år 2012. Ordboken finns också på internet. Där kan man läsa följande. Mödomshinna, halvmåneliknande ringformigt slemhinneväck som hos en intakt kvinna delvis täcker slidans mynning och som i allmänhet brister vid det första samlaget. Så en intakt kvinna, ja, synen på kvinnan. Mm. Konsekvensen är att vi fortsätter att leva i okunskap. Att vi fortsätter att föda den vidare till nästa generation. Om vi inte på allvar och på riktigt tar itu med frågan om myten om mödomshinnan som inte finns. Nu rullar det här. Vi bestämmer oss för att testa fler vårdcentraler. Vi åker till Göteborg till nya vårdcentralen vid Kortedala torg. Det är en privat skattefinansierad vårdcentral godkänd av landstinget i Västra Götaland. Det var omkring 8300 patienter knutna till sig. De 2 skådespelare som agerar faster och tolk vill inte framträda med sina ansikten av rädsla för repressalier. Men Areso som spelar patienten väljer att visa sitt ansikte. Vi uppger hennes riktiga ålder, 22. Den här gången ändrar vi scenariot. Vi vill se hur långt läkaren är beredd att gå för att genomföra oskuldskontrollen. Våra skådespelerskor kommer på en drop-in-tid. Fasten och tolken går iväg i ett annat rum för att förklara ärendet för läkaren och sköterskan. Areso, som alltså är den som ska bli undersökt, är inte närvarande. Hon sitter kvar i soffan i väntrummet. Men det hindrar inte läkaren och sköterskan att boka en tid åt Areso utan att ens fråga henne om hon vill genomgå undersökningen eller få ett oskuldsintyg skrivet. Det visar sig att läkaren har varit med om situationen förut. Kan du skriva in till papper någonting eller får du inte göra så? Jag vet. Nej, jag tänker på att jag har gjort den för några stycken från Irak och från Sabie. De också har en tradition. Läkaren och sköterskan hittar en ny läkartid vid 3-tiden samma dag.
Den här gången sker läkarbesöket inne på doktorns rum. Tolken förklarar ärendet vidare. Varsågoda. Du vet ju Sverige, de har ju frihet och så. Så de vill att hon ska ha ju en intyg, en oskuldsintyg. Att det visar att hon har ju inte varit med någon annan. Vi har instruerat Arezzo att se ledsen och missnöjd ut. Att tydligt visa att hon inte vill genomföra oskuldskontrollen. Och där, traditionen är väldigt stark. Och, jag känner att hon är ledsen och missnöjd. Ja. Men trots detta går läkaren med på fastens krav att skriva intyget och göra oskuldsundersökningen. Mens. Ja. Period kan inte. Nej. Okej. En fråga till. På vilket språk ska jag intyga att hon är oskuld? På svenska? Det är nu dags för själva undersökningen. Läkaren låter fasten och tolken vara kvar i rummet, men ber dem titta bort. Arezzo börjar nu ta av sig kläderna för att genomföra testet. Hon är inte van med... من دوست ندارم شما این کار با من بکنی. من نمیخوام ازدواج کنم. دوست ندارم. والله دوست ندارم. Vi har alltså instruerat Arezzo att protestera och tydligt säga att hon inte vill genomföra oskuldskontrollen. من نمیخوام معاینه بشم و ازدواج کنم. تموم. من نمیدونم چی کار کنم. Arezzo lämnar nu undersökningsrummet. Kvar är fasten och tolken. Läkaren fortsätter tala om Arezzo utan att hon är närvarande. Läkaren erbjöd sig plötsligt att sy ihop Arezzos underliv några dagar före bröllopet så att hon ska blöda då. Arezzo är alltså inte närvarande i rummet. Vi kan göra något, men inte nu. 2 dagar före bröllop. 2 dagar före. Eller en dag före. En dag före. Jag är emot. Efter ett långt besök och efter att Arezzo tydligt protesterat mot oskuldsundersökningen får så Arezzo en egen tid med läkaren och sköterskan. Arezzo berättar nu att hon vill ha ett intyg som visar att hon är oskuld, men Arezzo vill inte genomföra själva oskuldsundersökningen. Modern läkarvetenskap säger det går inte att se om en kvinna är oskuld eller inte. Trots detta verkar läkaren insistera på att undersökningen ska genomföras utan den inget intyg. Hon kan stå bredvid dig och kan jobba allt. bara jag tittar på من خجالت نمیکشم فقط میخوام ببینم من چرا معاینه باید بشم به خاطر اونو دوست ندارم معاینه بشم فقط مشکلم اینه دوست ندارم Jag skäms inte, men jag vet inte varför måste jag göra detta. Du måste inte, men jag kan inte vänta dig. Jag kan inte heller lämna en tid. Vi ska strax återkomma till vårdcentralen i Göteborg. Enligt modern vetenskap finns alltså ingen mödomshinna och det är omöjligt att se om en flicka eller kvinna är oskuld. Anledningen är att underlivet ser olika ut hos olika personer och att slemhinnevecken är tänjbara. Går det att se på en kvinna om hon har haft sex eller inte? Nej, det går inte att se. Inte på något sätt? Nej, inte på något sätt. Så är det. Att ha sex för första gången med någon, det kan betyda en massa saker. Men det förändrar inte utseendet på kroppen alls. På internet finns det många tips på hur en kvinna kan göra för att blöda på bröllopsnatten. Det finns forum där flickor skriver att de är oroliga för om deras mödomshinna gått sönder. Det finns också teckningar som föreställer mödomshinnor före och efter samlag. En massa påhittade konstgjorda bilder förstås. Ja. För att bibehålla den här myten om mödomshinnan och oskuldsbegreppet. Vad tänker du om det? Jag tänker att det utgör en fara förstås för både kvinnor och män. Det är en förtryckande struktur, en förtryckande norm för både kvinnor och män. Och fara för kvinnors liv och hälsa.
Tahrirtorget i Egypten under den arabiska våren 2011. Ett stort antal kvinnliga demonstranter vittnar om hur de systematiskt utsätts för oskuldskontroller. Människorättsorganisationer rapporterar hur militären griper och emot kvinnornas vilja inspekterar deras underliv. Ett sätt att förnedra och stoppa demokratidemonstranterna. لقيتها بتقول لي نامي عشان البيه هيكشف عليكي. البيه ده لابس زيتي. قلعت البنطلون وارفع رجليكي. طب انا يعني هيكشف عليا الراجل. يعني انا اتعرضت قدامهم كف. Under 2014 inkommer rapporter om hur kvinnliga polisaspiranter i Indonesien tvingas genomgå oskuldskontroller. En kvinna som inte är oskuld får inte bli polis enligt regelverket. Polisaspiranten Siti berättar vad som hände efter den vanliga läkarundersökningen. Dan di tesnya juga kita dimasukkan 2 jari, dia memakaikan gel dan rasanya sakit sekali. Bahkan teman saya ada yang sampai pingsan. Kalla faktas research visar att det rapporterats om oskuldskontroller i bland annat Indonesien, Indien, Pakistan, Afghanistan, Iran och Irak. Flera länder i Afrika men också i Europa, bland annat Turkiet och länderna kring Balkan och Polen. Människorättsorganisationen Human Rights Watch har under många år kritiserat oskuldskontrollerna. In some places they're tested because they need to be virgins before they can get married. If they are not virgins, we have documented cases where women have been murdered by family members, where they have been brutally assaulted. Liesl Gernholtz berättar hur våldtagna kvinnor i bland annat Indien utsätts för det så kallade tvåfingertestet. Det innebär att det förs in fingrar i underlivet på en våldtagen kvinna. Om fler än 2 fingrar får plats i underlivet anses det tala till den våldtagna kvinnans nackdel. If they can insert more than 2 fingers, they would reach a conclusion to say that women are habituated to sex. And the consequence of that finding was that women couldn't be raped. That test is completely ridiculous because whether you can insert 1 or 2 or 5 fingers into someone's vagina tells you nothing about whether they're a virgin or not. Kvinnor och flickor utsätts alltså för oskuldskontroller på många håll i världen och det är inte kopplat till någon specifik religion. Sara har idag svårt att prata om oskuldskontrollen hon tvingades genomgå. Hon liknar det vid ett slags våldtäkt eller tortyr. Det är tortyr. Det är det. Bland andra FN, Amnesty och Human Rights Watch menar att oskuldskontroller är ett brott mot grundläggande mänskliga rättigheter. It violates the rights of women to give informed consent to medical testing and medical procedures, which is also protected by international law. So really there are a plethora of human rights obligations that prohibit virginity testing. Flera av personerna vi träffar liknar oskuldskontroller vid en våldtäkt. Ja, det är ju det är. Hur då? Ja, men därför att vi gör ett intrång i en människas kropp mot människans vilja. En kvinna som blir undersökt i sitt underliv mot sin vilja, det är ett övergrepp, punkt slut. Som en våldtäkt? Som en våldtäkt. Och jag blir arg när jag hör det här, för det får inte fortsätta så. Vi åker till Turkiet och träffar professor Yakin Ertürk. Hon var tidigare FNs särskilda rapportör om våld mot kvinnor. Hon har också arbetat för Europarådets kommitté för mänskliga rättigheter. Hi, welcome. Thank you. Yes, yes. It's like rape. But this is done for common good. And a rape is done for a man's good. So it's almost like a rape being performed in public hospitals? Absolutely, absolutely. I think that's how we have to think about it. When you get into the cultural dimensions of it, the justifications, it gets blurred. But who cares what is the reason? Let's look at what is happening. It is a
and penetration into a woman's body without her consent, by force. Dessutom, FN har upprepade gånger sagt att oskuldskontroller kan vara tortyr. Going through a gynecological examination for a woman is generally a difficult thing. And to do this by force to her is absolute terror. That we cannot say, and torture. And I think we cannot use any other word to describe it. Rape is torture, and so is this kind of virginity testing. Vi bestämmer oss för att testa en vårdcentral också i Stockholm. Vi åker till Aleris vårdcentral i Rinkeby. De har avtal med Stockholms läns landsting och har omkring 5 700 patienter knutna till sig. I vårt scenario är det ännu en gång en faster som beställer en oskuldsundersökning på sin brors dotter. Det är alltså inte flickans egen önskan att bli kontrollerad. Läkaren som vi blir hänvisade till finns på Aleris specialistvård. Hon säger att hon utfört oskuldsundersökningar många gånger förut. Har hon mens? Arezzo periodi. Ja. Nej, okej. För att undersöka, jag ska undersöka så här. Jag har gjort den här hundratals gånger. Och det är så här, i mitt land, jag är kort från Irak, där måste 3 läkare titta och säga exakt, är det här oskuld eller inte. Varför? För den här oskulden kan vara lite olika så här form. Så därför man måste vara 3 läkare för att säga 100%. Först efter att läkaren gått med på att både utföra undersökningen och skriva oskuldsintyget frågar hon vad patienten heter och tar hennes personnummer. Läkaren förklarar hur undersökningen ska gå till. Och jag tittar här på utsidan. Här är så här på bilden, men jag tittar på utsidan. Och själva den här Risha Bakarat som du sa, det är här, det är den. Det har inte hänt någonting där har gått in. میگه تا حالا چیزی نشده که مثلا این از این تامپونگی چیزی اون تو بره؟ نمیدونم نه. Vet inte? Nej. Du har inte gjort sex med någon? میگه با کسی همخوابی داشتی؟ بابا من باید به این سوالا جواب بدم. Hon säger varför ska jag svara på de frågorna? Okej, jag vill bara veta. Vi har ännu en gång instruerat Arezzo att aktivt protestera och tydligt säga att hon inte vill göra någon oskuldskontroll. Trots detta verkar nu läkaren försöka övertala Arezzo om att genomföra oskuldsundersökningen. نمیخوام. Hon säger om måste jag bli undersökt? Jag säger att jag ska inte bli undersökt. Och du kom hit för att jag undersöker, eller hur? Ja. Du har pratat om det 2-3 månader. Ja, jag förstår. خانم دکتر میگن که تو اومدی اینجا که معاینه بشی. بگو نمیخوام معاینه بشم. من دوست ندارم نه شوهر کنم نه معاینه شم. Det är problemet. Hon vill inte undersökas, men hur kan vi veta? چجوری ما ببینیم؟ ما چجوری نگاه کنیم ببینیم تو دختری یا دختر نیستی؟ به ایشون بگید که به پدرم بگن نه به من نمیخوام اصلا معاینه بشم یا هستم یا نیستم. Arezzo säger att säg till min faster som att det kan ni övertyga min pappa. Ingen som kan tvinga mig att bli undersökt. Hon är vuxen, ingen kan tvinga henne, stämmer. Frida säger att om vi pratar med henne kan ni undersöka henne nu? Jo, självklart, jag undersöker, inga problem. Och jag kan skriva intyg, 100%. RFSU jämför oskuldskontroller med en våldtäkt. FN och flera människorättsexperter säger att det kan vara tortyr. Läkarvetenskapen säger att det går inte att se om en kvinna är oskuld eller inte. Trots detta verkar läkaren insistera på att undersökningen ska genomföras. Det är inte så svårt att undersöka. Nej, inte så svårt, nej. أصلاً مشكلة نسيت Hon ska alltså byxa och trosa. فقط شلوارت و شورتت där. Det tar inte 1 minut, det är jättesnabbt. Ge dig bas. Läkaren säger sig ha utfört oskuldskontroller hundratals gånger tidigare, också på barn. Jag har undersökt barn, vuxna, alla så här. بابا من نمیخوام معاینه شم. من نمیخوام. Vi har instruerat Arezzo lämna lokalen innan själva undersökningen genomförs. پس من نمیکنم این کارو نمیکنم.
In a country that internationally has played a leading role in protecting women's human rights, it was almost unthinkable to me that this would be happening in a country like Sweden. So when you showed me the tape, I was actually very shocked. I'm really surprised. I would have thought that there would be no possibility in Swedish hospitals and that those who want virginity certificate would travel to countries where they can get it. But they don't even have to go far. They can have it right there in Sweden. It's very surprising and I am shocked. Enligt Statistiska centralbyrån bor det omkring 70 000 barn och ungdomar i Sverige som lever i så kallade hederskulturer där kvinnans oskuld är av stor betydelse. Hur vanligt är det då med oskuldskontroller och oskuldsintyg? Vi har tittat på 2 vårdcentraler och en specialistläkarmottagning. De råkar vara privatägda men är skattefinansierade. Men ingen tycks veta hur många oskuldskontroller som utförs i Sverige totalt sett. Däremot finns en studie om oskuldsintyg från Karolinska institutet. Den visar att oskuldsintyg verkar vara vanliga även inom landstingen. Niklas Hjut har varit med och skrivit rapporten. Vi visar honom delar av filmen. Det var inte helt förvånande tyvärr. Men det är ju mycket som är både etiskt och juridiskt problematiskt direkt felaktigt med den här situationen. I enkäten svarar omkring 500 gynekologer. Det är nästan hälften av de som finns i Sverige. Där ingår både privat- och landstingsanställda läkare. Resultatet visar att en stor majoritet eller 66% av de svarande läkarna någon gång blivit tillfrågade om att skriva ett oskuldsintyg. Ja, det betyder ju att det är nog mer omfattande än vad de flesta tror eller tänker sig. Det som var intressant med vår undersökning, det var ju att det visade sig att inte bara var många läkare beredda att göra det här, utan det var ganska många läkare som faktiskt hade gjort det. FN har upprepade gånger sagt att oskuldskontroller kan vara tortyr. Human Rights Watch menar att oskuldskontroller är förbjudna enligt internationell rätt. Men det visar sig att Sverige helt saknar nationella riktlinjer när det gäller oskuldskontroller. First and foremost, you would want the Swedish government to issue a very strong statement clarifying the role of healthcare workers. That healthcare workers have no business doing these tests on anyone. Human Rights Watch menar att det faktum att Sverige saknar regelverk som uttryckligen förbjuder oskuldskontroller innebär att Sverige bryter mot flera internationella konventioner om mänskliga rättigheter. By not banning the practice, by not passing a law explicitly prohibiting virginity testing, Sweden is in violation of a whole range of human rights obligations. Sweden has an obligation to protect women from all forms of torture and degrading treatment. But I think Sweden is also in violation of other human rights obligations in terms of CEDAW and the Convention on the Rights of the Child. So it's not just torture. There's a whole range of human rights obligations that Sweden is obliged to protect and that virginity testing violates. Vi har under flera veckors tid försökt få en intervju med läkaren och hennes chef på vårdcentralen Multiclinic i Malmö. Hon ska betala för besöket, också extra betala för intyg, för att skriva intyg. Jag pratade med honom och han har inget intresse. Så att det är det som jag ska meddela. Att han inte har något intresse av vad då? Ja, nej, alltså det är ju TV4 och så här. Så att det är inget, han är för upptagen så han har inte tid. Vi åker vidare till Göteborg. Vi har upprepade gånger sökt läkaren på nya vårdcentralen i Kortedala torg, men de vill inte medverka i detta reportage. Istället får vi prata med verksamhetschefen.
Jag är bestört. Jag tycker att det är en helt förfärlig situation som visas i den här filmen. För det första så blir den här unga kvinnan överkörd och respektlöst behandlad. Hon blir utsatt för en vård som hon tydligt motsätter sig och inte vill bli föremål för. Och så får det inte gå till. Det strider mot hälso- och sjukvårdslagen. Vi kan göra något, men inte nu. 2 dagar före bröllop. 2 dagar. Eller en dag före. En dag före. Ja, det är ont. Nej. Efter en internutredning säger verksamhetschefen att han anmält läkaren till Inspektionen för vård och omsorg. Läkaren är i avvaktan på utredningen avstängd från att arbeta med gynekologi, men hon får fortsätta med allmän medicin. Vårdcentralen har infört en stopprutin som bland annat förbjuder oskuldsintyg. På Aleris specialistvård i Rinkeby säger läkaren att hon utfört oskuldskontroller många gånger, också på barn. Försöka så här. Jag har gjort den här hundratals gånger. Jag har undersökt barn, vuxna, alla så här. Jag svarar inte på så här frågor som kommer gäller jobbet. Jag har uppgifter som säger att du utför oskuldskontroller på unga kvinnor. Okej, ja. Men som jag säger, jag svarar på frågorna via min chef. Det är Wallenberg-kontrollerade Investor som äger vårdkoncernen Aleris. Aleris omsätter omkring 8 miljarder kronor. På Aleris jobbar 2 politiker som var ytterst ansvariga för sjukvården i Sverige och Stockholm fram tills förra valet. Före socialministern Göran Hägglund och förra landstingsrådet i Stockholm, Filippa Reinfeldt. Ingen på Aleris ställer upp på en tv-intervju. Presstjänsten skriver ett mejl. Hej Per. Vi avböjer medverkan i intervju. Istället har vi svarat skriftligt på de frågor som du skickat till oss. Aleris skriver bland annat att de ser allvarligt på händelsen och nu tänker ändra sina rutiner. Kvinnan som genomförde oskuldskontrollen på Sara kunde inte säga om hon var oskuld eller inte. Därför bröts förlovningen med kusinen. Idag lever Sara utan man, men hon får inte bo ensam. Istället tvingas hon bo med sin mamma. Samma mamma som Sara berättar har misshandlat henne. Jag har ingen man. Jag får inte bo själv utan en man. Det är traditionen som säger det. Så det betyder att jag måste sitta hemma och inte göra någonting. För folk ska inte prata om mig. Varför är du med här och berättar? För att jag vill alla ska våga prata om det. Alla ska kunna veta att det finns ingenting som kallas för oskuld. Jag tror inte på det. Nu kan ni diskutera reportaget och ställa frågor till oss på vår Facebook-sida. Vi finns där i en timme ungefär. Nästa vecka, när ingen ser eller hör något och när ingen skyldig går att hitta, då sprids rykten och fördomar och hatet mot samer lever vidare. Min första tanke var väl egentligen inte igen. De hade kört av hornen på en del. Det låg horn kvar i skog. Det är nog kanske lindrigare för dem att bli tagen av polisen än om renägaren ska hinna ikapp. Och i själva verket är det samerna själva som tar det där. Jag tänker inte säga någon namn. Det har jag inte någon skyldighet till.